Hej mina kära vänner, hur är läget? Med mig är det kanon. Jag åker precis faktiskt från Västervik nu på morgonen. Idag ska jag åka upp till Stockholm, till Åkersberga. Pappa har köpt en cab. Det blir en skitbil egentligen, jag vet inte, det är ingen värsting i alla fall. Men jag har lovat honom att jag ska köra upp och... jag ska köra upp så han kan hämta cabben idag. Jag ska först till jobbet nu en sväng och... har bara några timmar och sen så ska vi dra upp mot Åkersberga. Jag har inte en aning om var Åkersberga ligger, men det ryktas om att Åkersberga, det hör till Stockholm och ligger i Stockholm ungefär. Så att det är bara att ta den vägen ditåt och sen får man väl se vart skyltarna tar den liksom. God morgon! Alltså, i natt, det har varit så himla kallt. Och nu, det är så himla varmt. Dock är det så himla mysigt att bo i husvagn. Alltså, jag tycker det är så mysigt. Jag var precis på toa. Och alltså så här, gå upp. Alltså, vakna i husvagnen på morgon. Det är fortfarande lite så här småkallt. Och så är man jättekissnödig. Alltså, visst, det är jobbigt typ att gå upp till servicehuset. Men ändå på något sätt så här... mysigt och bara, jag måste gå upp till servicehuset för att kissa. Jag vet inte, men det känns typ så här mys, helt enkelt. Har du sovit som en prinsessa? En sämre utsikt kunde man ju haft när man vaknar. Här har vi familjens soldyrkare. Så fort det finns en liten solplätt så ska hon alltid lägga sig där. Gillar du sol i hjärtat? Gillar du att ligga i solen? Det är skönt. Tyra är snart 10 år. Men hon kommer alltid vara vår bebis. Undrar ni säkert att jag står i bara överkropp på jobbet, men det är för att jag ska slänga på mig en ny t-shirt. Jag var och hämtade massa t-shirtar förut och jag hämtade en sån här förra veckan, men då var det ett XL och den var så jävla stor. Så att jag tänkte om jag drar på mig large nu så borde det bli mycket bättre. Vad fan, vad kan man säga? T-shirt on fleek liksom. Då har man inget kvar att göra här på kontoret i alla fall, så nu är det bara att åka vidare till nästa kund lite snabbt, kolla på ett jobb som vi ska räkna på till nästa år och sen mot Stockholm hämta pappas nya cab. Woohoo! Känner ni minten? Mums, fläsk och potatis och en pizza. Wow. Det här går inte. Jag får filma. Jag återkommer efter maten för jag är ingenstans att ställa kameran. Tyra, är det skönt? Du är så snygg. Hej då, Eva. Ta min ryggsäck. Så gör jag. Hejdå. Då var man själv ännu en gång. Alltså jag är så ensam. Nej, jag skojar. Gustav kommer faktiskt om en liten stund. Jag sitter i valet och kvalet om jag ska fixa mig eller inte. Alltså om jag ska sminka mig eller inte. För att vi ska iväg till några vänners vänner typ. Eller vänner. Som har en båt. Och typ chilla lite. Och jag känner typ att ska man sminka sig då och vara lite fräsch. Eller ska man se ut så här. Det är alltså den här som pappa köpt. Vilken jävla kärra alltså. Alltså tack vare pappa har jag en fet bil, men vi ska jämföra min och pappas bilar nu. Här står min BMW. Och här står pappas nya Alfa Romeo. Och kolla vilken jävla glidarbil det är alltså. Jag kan inte släppa det. Och där står min igen. Ja, jag vet inte. Vilken hade ni valt? Kommentera här nere. Min eller pappas? Jag är nog inne på om jag ska köpa en BMW-cab till Johanna. Faktiskt. För det här är lite för mesigt för min smak, men ja, den är snygg. Och den här är ju också väldigt, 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 väldigt snygg. So I'm thinking maybe it's time I put it all on the line. But I heard from others that you chase out lovers on the run. Kommer snart, jag ska bara värma maten. That's not a problem. Cause I proved to you that I'm the one. Alltså vi har ju hållit på med YouTube.
Jag skulle precis förklara att vi precis, alltså att vi har hållit på med YouTube i snart 2 år. Och jag tycker fortfarande att det typ är pinsamt att gå och prata. Alltså för jag går ju faktiskt och pratar med en kamera. Alltså jag tänker att jag pratar till er. Men andra ser ju verkligen bara en kamera. Men jag tänkte precis säga att jag tycker fortfarande att det är lite pinsamt. Och att även ifall det är så vanligt med YouTube idag. Alltså mot vad det var för typ 2 år sedan kanske. Eller för 3-4 år sedan. Så kollar folk jättekonstigt. Alltså de kollar på mig som att jag vore jättekonstig. Och precis när jag skulle förklara det för er så gick det förbi en och bara kollade jättesnitt. Nu är maten varm i alla fall. Och jag ska käka. Jag hoppas verkligen att Gustav kommer snart. Vad du ser glad ut. Men du får ingen mat. Nej, det är för starkt. Då får du ont i magen. Varje gång det kommer en bil så tänker jag, åh, nu kommer Gustav, men det är aldrig hon. Nu har pappa jobbat bil, fy fan, det är ändå skönt att inte åka alltså okabbat på motorväg, alltså det är ju jävligt trevligt i början, men alltså satan vad det blåser, man känner liksom hela huvudet bara, man blir helt slut och solen ligger på, fan det känns som man ska få solsting liksom. Nu är jag i alla fall framme i Norrköping. Och här ska inte jag göra någonting egentligen, utan jag plockade precis upp lite färg och ställde in i bagaget. Och nu ska jag fortfarande ner till Västervik, där Johanna sitter, stackars själv, sitter där och redigerar 2 vloggar nu idag. Jag är imponerad över hur duktig hon har blivit faktiskt. Det är så här, den här vloggmånaden, vi tänkte att det skulle bli världens jävla problem för oss. Och bara shit, det här kommer aldrig gå. Men Johanna, hon typ har jobbat som aldrig förr, så att jag är skitimpad av henne. Det går lika bra att lägga upp klipp mer eller mindre varje dag som det gör och lägga upp 3 klipp i veckan. Det här känns, alltså jag tror både hon och jag typ känner att det här känns bra liksom. Så att det är skitnice verkligen, nu är det bara att köta på, det är 4 veckor kvar. Kör vi. Hej, hej, puss, hej. Hej, jag kommer. Har mamma låst in dig? Har du låst in dig, Therese? Jag vill bara få göra Chimera-samarbetet lite fort. Vad duktig du är. Ja. Vad fin du är. Tack. Puss. Jävlar, nu ringde Roger precis. Det här är ju mammas killes, Rogers husvagn. Och de bara, vad gör ni? Nej, vi ska dra bort till Månkarna och till båten en säng. Ja, ni kan ju börja med att städa upp husvagnen för vi kommer om 20 minuter. Man bara, okej. Okay. Akut diskning. Akutstädning. Akut diska. Och gissa vem som ska diska. Gissa vem som får diska. Ärligt talat, lämna en kommentar här nere vem ni tror kommer diska disken innan ni ser vem det är. Ja, de fattar att det är jag som får diska. Jag får komma hit och städa. När jag ringde Johanna förut, då var hon här. Och hon bara, ja men jag håller på att plocka undan lite. Ja, Johanna, håller du på att plocka undan lite eller? Gustavs mamma och hennes kille kommit, så att nu blir det liv. Gustav betalar taxin som vanligt. Halli, hallå! Här ska drickas bubbelvatten. Ja, men det blir ju kallt när solen går ner. Ja, men ni har alla värme i båten. Jo, det har vi. Jag menar. Ett sovrum. 2 sovrum. Ja. Yeah. Hello everyone. En sån här båt är precis som Johanna vill att vi ska införskaffa, men nu har inte vi så många miljoner så att vi får vara utan det ett tag. Jag känner nog ändå att man passar den här. Kolla här, vi vänder oss om. Ja. Vill du ha en sån här? I 25 års present. In your dreams.
Ja, nu kan vi inte krama mig då med den här hejdå. Tusen tack. Hej gullisar. Hej. Ska ni säga godnatt? Tiren är här och hon är jättetrött. Snittan. Ses imorgon i nästa vlogg. Hej då allihopa. Puss och kram. Puss.